Kalles farfar, han tar ju det. Förlika sig med, man ska ju dö i ungefär rätt ordning. Farfar lever och hans barnbarn dyker. Föräldrarna överger lite mer också. Det var ju väldigt viktigt. Kalle började om sitt liv att bilda familj. Han hade en grabb på 2 år. Han hade en dotter också, men det visste han inte. Det var så nu, nyligen hänt. Hon föddes nästan 8-9 månader efter Kalles död. Mycket, mycket, mycket tragiskt. Folk undrar, har ni bara fortsatt sen som ingenting har hänt? Nej. Jag och gitarristen Jan Morge som nu vi spelade ihop och spelade med Kalle också. Vi tog inte en gitarr på över ett år. Och så fruktansvärt tragiskt. Janne, hur var hans sjukdom? Det kom ju hastigt. Ja. Det var, hur var hans sista tid innan han fick besked om sin sjukdom? Vi gjorde någon spelning runt nyår. Kalle dog ju, som ni ser här, den 18. Runt nyår då. Alltså, det var något konstigt i något beslut, någonting han gjorde. Men vi funderar inte mer på det. Annars kom det som en blixt från klar himmel. Alltså ett medfött block, aneurism heter det väl, som brast. Och det fixar man nog ett i veckan här uppe på lasarettet. Redan då, idag är man ännu duktigare. För Kalles del satt det väldigt illa till. Väldigt centralt, med medvetande talcentra och allting, va. Så ponera att Kalle hade klarat en operation, kanske han hade suttit i en rullstol och kanske knappt kunnat prata, men det kan inte spekulera i. Operation var inplanerad, men så måste det stilla sig. Så man inte gör en Ronny Pettersson, som man gjorde med en reseskärma, dog helt jävla onödigt. Man skulle lugna sig, inte opererat en gång, så han klarade sig hur bra som helst. Så man skulle invänta en stabilisering hos Kalle också, men under den tiden så brast det här blocket igen och sen var det kört. Sen dog han ganska strax efter. Så det var inget långt utdraget lidande? Nej. Det brast på natten till den 10:e dagen och den 10:e dagen skulle man operera. Jaha, okej. Okay. Bra Tommy, du kan det bättre än mig. Ja? Ja du Carl. Ja. Det är en liten blomma. Ja, vi önskar dig. Ja. Det är högt till jag håller dig. Ja. Både idag med dagens pågar och allting. Ja. Ja, han finns alltid med oss, Janne. Ja. Tack för alla. Gud vad rocklösa du gav oss och alla minnen, Kalle. Tack för alla. Ja, Janne, det har faktiskt varit en ära för oss att få dig på den här guidade turen hit. Tack. Och med den här sorgsna avslutningen, för utan dig så vet jag inte om de hade kunnat genomföras. Så du ska avsluta. Ja, nu får vi vinna igen som alltid gör. Sorgarbetet tar sin tid. Ja. Och då med det övergår det ett ljus minne. Och nu höll vi en liten tyst stund för Kalle. Ja. Han var ju stor inte bara i Skåne, så det var ju så. Framförallt i Mellansverige. Om vi tar dem, de är ju inte längre, men det var ju självklart de gamla brukssamhällena. Västmanland och Värmland. I 2 folkparker slog vi Snoddas Norgens publikrekord. Som 54 när han sjöng Plottarkärlek. Det är rätt otroligt, det är Skåne. Han gick man och husen när Snoddas kom. Bill Haley lite grann också. Sen dröjde denna till Carl Pedal. Då gick alla man skulle titta på en tusen skåningar. Vi fick ju, skivan kom ju hösten 77, där i augusti-september. Sålde fantastiskt bra, sålde väl en 5000 ex, de var jättenöjda så nätt. De hade lite knap i ekonomin, det som just över det tillfället. Sen var vi var med något litet tv-program också, men inget särskilt. Men mellan jul och nyår då, 77. Så gick det ett väldigt populärt program från Malmö som heter Säcken med Rydberg och Östen Warnerby. Och där var vi med och gjorde
jävla häftigt framträdande. Kalle klippte in morsan, han visade till morsan också, skivade han till morsan och vi sjöng Blåa sko. Sen jävla är det, var det bara rätt upp i himlen i popularitet. Tyvärr var folkparksgagerna redan satta. Så de här publikrekorden hade vi, var ju roligt, men vi hade ingen ekonomisk glädje av dem. Vi spelade för 7000 kronor per kväll. Men sen var det andra gager också då. Det var inte de stora produktionerna som blev på 80-talet. Med massa ljud och ljus och alltihop. Utan det var ju enkelt. Och den som hade bäst betalt, och jag en jämförelse, var ju en gamla räven redan då i folkparken. Det var ju Jerry Williams, han hade 12000. Så vi hade 7. Men givetvis skulle vi ha haft mer. Men folkparkscheferna gnuggade händerna. Och i Norrland skulle de alltid ställa in. Vad gör man med skåningarna? Det är så alltid en 75a skånatta vid bak i låten. Väl varv ju. Vad gör man? Gång, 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 gång. Det var inte jättegott där, men den gick ut. På någon ställe var det mjöd. Kommer du ihåg det i raggarbilen? Ja, sån här bult kallas det. Ja. Det är mäsk egentligen som inte färger. Det var ingen höjdare. Nej. Jag bad inte på heller, så det gav vi upp.